Jag heter Angelica Frisk och jobbar som projekteringsledare på A-Betong. I mitt arbete här på A-Betong jobbar jag med flera olika typer av projekt. Dels flerbostadshus men även industribyggnader. Och det jag gör är att jag ritar huvudhandlingar. Det är fasader, sektioner och planer. Beroende på vilken typ av projekt vi jobbar med så ska olika betongelement produceras. Och det kan vara inner- och ytterväggar, plattor, balkar och pelare. Och det vi bland annat måste ta hänsyn till är var byggnaden är placerad och hur den ska användas. Och så givetvis kundens önskemål för att vi ska nå ett bra resultat. Det som jag tycker är roligt med att jobba här på A-Betong är att jag får jobba med så olika typer av projekt. Och olika stora, som till exempel det här, Växjö Energis nya kraftvärmeverk, som är ett jättestort projekt. Den här betongväggen, den kommer till exempel från A-Betong och det är en av våra vanligaste produkter. Och såna här flerbostadsprojekt är väldigt vanliga för oss på A-Betong. Och jag tycker det är väldigt roligt att få se det jag ritat på papper blir en verklighet. I mindre projekt kanske jag jobbar själv, men däremot i större projekt jobbar vi alltid i team. Och team består av flera projektörer och en statiker som räknar på stabiliteten i byggnaden. Och sen samordnar jag med externa konsulter som VVS, el och hiss- eller trappleverantörer. A-Betong Angelica. Ja, hej. Jo, men det är bra. Så i vissa delar av projektet blir det mycket mejl och telefonkontakter. Så är det V116. I grunden är jag byggnadsingenjör och jag var i ett läge i min karriär där jag kände att jag ville testa på något nytt. Och jag kände folk här som rekommenderade A-Betong som arbetsplats, så jag sökte mig hit. Jag känner att jag kan jobba med frihet under ansvar i mitt jobb och jag har många sköna människor runt omkring mig. Och det gör ju att det blir god stämning på jobbet och det är sånt som jag värdesätter mycket. Under mina år här så har jag lärt mig väldigt mycket. Kunskap är ju något som genomsyrar hela företaget. Vi är riktigt duktiga på betong.